Hallå allihopa! Välkomna tillbaka till ett nytt klipp här på EJO. I denna video så tänkte jag gå igenom lite beröringsfria tvätttekniker. Såna här underhållstvätt där man inte behöver schamponera och gå på mekaniskt med bilen. Och det är främst med hjälp av en sån här, en foam lens som producerar tjockt klibbigt skum som har blivit väldigt populära nu de senaste åren. Jag vet inte med er i resten av Sverige, men här i Uppsala så har vi inte haft någon vinter i år. Men det betyder inte att bilarna inte blir skitiga ändå, för det är blött och mjäkigt på vägarna ändå. Det här är min bil och den börjar bli rätt skitig, men som man kan se så finns det ett lackskyddande lager där. Man kan se eftersom att vattnet har pärlat sig där, eller smutsvattnet har pärlat sig och runnit av. Så den första tekniken, eller bilen här som jag tänker gå på, kommer vara en typ av beröringsfri tvätt. Och sen tänker jag att jag tar in en smutsigare bil som inte har någon lackskydd på sig för tillfället. Och jämför lite olika tekniker och pratar om det. Så då kör vi igång! Så det första vi gör är att fylla upp den här foamlensen med det här pH Neutral Snow Foam från Valet Pro som jag förmodligen använder mest av alla skum. Och det är ett väldigt bra medel som genererar tjockt och klibbigt skum men som är väldigt, väldigt säkert mot alla typer av lackskydd som ni även kommer se lite längre fram. Den här foamlensen har jag fått av Autodude. Men de har inte bett mig göra någon video eller någonting på den, utan jag gör det här helt av eget bevåg. Att jag har med den här i videon. Jag tänkte faktiskt även göra en jämförelse med den och min förra Kärcher. Kolla vilken som är bäst och sådär, och skillnader på dem. Så efter vi har ställt in hur mycket skum vi vill ha med reglaget där, så bara täcker jag bilen med skum som ni ser. Man vill inte ha för tjockt skum, inte för tunt heller såklart. Jag tycker att det funkar bäst när man är mot den tjockare sidan, definitivt. Men som sagt, för tjockt skum är inte heller optimalt. Man vill ha det helt enkelt att det ska sitta kvar väldigt länge på lacken och på så sätt ha en lång verktyg så att det kan lösa upp smutsen som sitter på lacken. Det är det som är själva syftet, att det ska hänga kvar, lösa upp smutsen och sen långsamt dra ner det med sig. Vi använder ungefär 1,5 deciliter. Jag fyllde flaskan med 3 deciliter och kvar hade jag ungefär 1,5 deciliter efter att jag hade täckt hela bilen. Sen är det bara att låta skummet föra med sig all smuts ner på marken. Och man ska inte stressa här och tänka att man måste skölja av omedelbart, för då får det ju inte lika mycket verkan. Ett misstag som jag gjorde i början var att jag fick panik och sköljde av alldeles för fort för att jag inte ville att det skulle finnas någon risk för medlet att torka in på lacken. Men det tar faktiskt ganska lång tid för att det ska göra det, och om det skulle vara någon liten fläck som torkade in här och var så är inte det någon katastrof alls. Såna här medel är ju inte lika starka rent kemiskt som en kallavfettning till exempel. Så låt det ta sin tid på sig och göra sitt jobb som det är tänkt att göra. Så kan ni kolla på någon YouTube-video medans eller någonting. Själva avsköljningen tar ju sin lilla tid eftersom att de här skummen är ju gjorda för att vara så klibbiga som möjligt och hänga kvar länge. Så man får ta sig tiden med att skölja av ordentligt. Och som ni ser här så har det ju inte påverkat lackskyddet för 5 öre. Den är fortfarande väldigt avstötande. Angående utspädning av medlen så gör jag inte det. Åtminstone inte i själva flaskan. Själva utspädningen sker med hjälp av det där blandningsreglaget, hur tjock skum man vill ha. Det reglerar hur mycket vatten som blandas i själva foamlensen. Så jag häller helt enkelt medlet outspätt i foamflaskan. Varför ska man ens använda ett sånt här skum som en typ av underhållstvätt? Jo, dels innan en vanlig schamponering kan det vara en bra idé att använda något sånt här för att lyfta bort så mycket smuts som möjligt innan man går på själva beröringen.
Givetvis går det ju bra att använda kalla avfettningar och alkaliska avfettningar. Men om man har ett lackskydd på bilen och den inte är sådär jättesmutsig till att börja med, så är det ju onödigt att gå på med så starka kemikalier som dessutom kommer vara aggressivt mot lackskyddet. Då är det ju perfekt med en sån här produkt som inte attackerar vaxet eller lackskyddet, och man lyfter så mycket smuts som möjligt på ett säkert sätt innan beröring. Eller som i det här fallet, att man har en någorlunda smutsig bil men inte så himla farligt, och man vill att den ska se bättre ut på så kort tid som möjligt, på ett så säkert sätt som möjligt. Då är det här en perfekt metod. Jag brukar foama bilen kanske 1-2 gånger emellan de vanliga schamponeringarna som jag gör på bilen, för att få bilen att se bra ut så stor del av tiden som möjligt. Och ni som kommer ihåg att jag har coatat de här fälgarna med en ordentlig keramisk fälgcoating ser att de är väldigt lätt rengjorda efter det. Har man tid så går det ju bra att torka rent fönstren för att undvika att det blir tråkiga vattenfläckar där. Men jag skulle inte beröra lacken någonting bara efter att man har sköljt av det med skum. Så torka inte rent lacken eller något med någon mikrofiberduk om ni inte har schamponerat, oavsett vad. Bara för att vara på den säkra sidan. Däremot så är det en väldigt god idé att blåsa av den med tryckluft eller en lövblås om man har tillgång till en sån. Och här behöver man inte vara så här supernoggrann. Det är mest de här stora vattendropparna som är viktiga att få av, för det är oftast de som bidrar till de här väldigt synliga vattenfläckarna. Och så här ser bilen ut efter. De här lite knottriga på lacken är ju bara små vattendroppar som tyvärr inte går bort med lövblåsen. Men det ser ju betydligt mycket bättre ut än vad den gjorde innan. Så här på kameran så kanske man inte ens ser att den är något smutsig. Den kanske ser helt nyschamponerad ut på kameran. Men det ser definitivt mycket bättre ut. Och sen var det dags att ta in en betydligt smutsigare bil. Ni som kommer ihåg testet med Gör det med RV. Det här är den bilen och den har inte varit tvättad sedan dess. Så ja, jag skojade inte när jag skulle ta in en betydligt smutsigare bil. Och då byter jag medel här till King Carter Control Snow Foam som det är lite mer uns i. Men den ska fortfarande vara ganska säker för lackskydd. Och här går jag igenom mitt personliga bästa recept för att få bort så mycket smuts som möjligt utan att röra bilen. Och det är att först gå på med kallavfettning på den torra ytan. Och när det har fått verka ett par minuter innan det börjar torka, så går jag på med alkalisk avfettning här som jag har spett ut i en pumpflaska. Och kör det direkt på kallavfettningen då, så att säga. Och redan här ser vi att det börjar lösa upp väldigt, väldigt mycket smuts. Men pricken över iet är att köra på lite skum över det, så att man kombinerar bästa utav tre världar. Och i det här fallet så absolut, jag tror nog att avfettningarna gör den största delen av jobbet här, men skummet hjälper faktiskt till väldigt mycket det också. Och ni kommer få se hur bra det verkligen ser ut nu efter att jag sköljer av. Det är ganska sjukt egentligen om man tänker efter att man inte ens har rört bilen efter det här. Så vill man lämna det vid det här steget så är ju det givetvis funkar hur bra som helst om man bara vill att den ska se bättre ut och få bort det här skadliga saltet och alla kontamineringar från vinterns väglag. Men det här är ju givetvis också en superb metod att använda innan själva schamponeringen, för man vill ju ha så lite smuts som möjligt på bilen innan man rör den. Som ni ser här är det ganska sjukt vad man kan åstadkomma med rätt medel och rätt metoder utan att ens röra bilen. Men jag ska inte försöka sälja er någonting falskt här. En beröringsfri tvätt kommer aldrig vara lika bra som en ordentlig schamponering och avtorkning med en mikrofiberduk.
Men man kan komma väldigt, väldigt långt om man använder rätt metoder. Och som jag sa innan, det kanske inte alltid man orkar genomgå en full schamponering. Man kanske har begränsat med tid och bara vill få bort all smuts från vinterns väglag. Och då är det en perfekt metod. Och här är en grej som är intresserad av att testa, som jag faktiskt aldrig har gjort. Och det är att sida vid sida jämföra hur kraftfullt är egentligen ett sånt här foam och ingenting annat. Så på ena dörren har jag bara kört på foam, låtit det verka i ett par minuter. Och sen tänker jag skölja av båda sidorna med högtryck. Jag försöker hålla exakt lika avstånd här hela tiden och skölja av dem lika mycket. Och som ni ser så har ni ju det svart på vitt här, låter det tala för sig själv. Högtrycken får ju bort en hel del smuts bara i sig, självklart. Men här ser vi verkligen att ett sånt här skum har en ganska bra verkan på att lösa upp smutsen. Självklart så kör jag resten av bilen med skummet här. Så har vi gjort en komplett sån här beröringsfri underhållsavsköljning. Som ni ser så ser den ju mycket, mycket bättre ut än vad den gjorde innan. På några meters håll så ser den nästan nyschamponerad ut, vilket verkligen får den att sticka ut så här i vinterovädret jämfört med alla andra smutsiga bilar. Och då var jag klar med den här videon och fått säga det jag ville gå igenom. Hoppas att ni har tyckt om den och om ni gjorde det så får ni supergärna subscriba om ni inte redan har gjort det. Får även gärna likea videon, kommentera om ni vill det. Så får ni ha det riktigt, riktigt bra, så ses vi nästa gång.